Ja. Varför är det så hemligt de här ordnarna? Ja, men det är ju hemligt för att det är alltså, om det kommer ut vilka som är med. Jag menar, Carl Bildt är med och där, han kan vara sig själv där. Men om alla visste att då skulle det komma, alltså, Carl Bildt, för att Carl Bildt har ju en helt annan Carl Bildt på de här sammankomsterna vi har på kapitlen, som vi kallar det för. Då är det en helt annan person. Alltså, då kommer, ja, men det var så kul, för förra gången ställde sig upp och höll tal och sa han så här, det är roligt att vara här. Jag heter Carl Bildt. Så. Och det är jätteroligt att vara här. Så, och det, ja, det är lite allik, men... Det låter inte alls som Carl Bildt. Vad säger du då? Det låter inte alls som Carl Bildt. Kanske inte den Carl Bildt du känner. Nej. Men den Carl Bildt jag känner, mannen bakom liksom där. Jag menar, i vanliga livet, då pratar han ju mer. Super, jag heter Carl Bildt. Så. Det tror man inte. Men är det inte en fara för demokratin det här med att man har massa näringstoppar och politiker som lite kompis och nepotism och så vidare på de här? Ja, det sa väl som det var det med. Men eftersom vi inte vet om han var sådana vatsen hade varit simget från mig förut. Men jag trodde väl inte att det skulle gå så långt så han hade tagit sig vad vatten. Jag sa att så ska du vara här, så han, och så sätter han där. Men så var det då, vad hade varit där så. Så han sa väl så kan vi inte resa, det är klart det är så. Alltså, ja. Kan du ta det där igen? Jag vet inte. Alltså man, inte vad sätt du måste veta. Vad som verkligen går med växeln. Vad du får det för det värde. Så det var där. Eller ska det vara där? Eller ska det vara här? Vad var det veta? Vad det var? För det var så. Och det var så. Och det var så. Och det var så. Det är sådana saker. Det var så.